Så fin. Varför är den så chill? Nej, jag vet inte heller. Den avfaller så. Hej. Rävar kan spinna. Visste du det? När något är riktigt mysigt så spinner de. Hej. Åh, stör vi dig? Undrar man kan få den till att resa här. Katter gör det när de visar att de är inte fiender. Ja. Ja. Åh. Så fluffy. Är du fluffy? Jag har aldrig sett dem förut. Nej, jag har aldrig sett dem levande. Alltså, in real life. Du tror inte ögat är skadat då? Typ en hund eller någonting? Det kan vara möjligt. Jag sa inte att han kisade så mycket med en ögat. Ja, jag sa det inte. Kanske en infektion. Ja, vad fin det var med det svarta på öronen. Vad sa du? Vad fin det var nu med det svarta. Ja. Frågan är varför den här är då? Kanske har kompisar i närheten. Det kan ju finnas fler här varje stan utan att vi ser dem liksom. Eller att det brukar finnas mat någonstans här, att någon slänger kanske, mat. Kanske hängt på Fox. Ja, eller hur? Finns det inte många kaniner här också? Jo, det är ja. Kanske därför den är inne. Jaga dem. Ta kort och skicka till Sydestan.